Då är de andra kamerorna på laddning och nu ska jag borsta tänderna och gå och lägga mig. Yeah. Var det någon som beställde mer snö? Åh nej. Kolla så mycket snö det är liksom uppe vid mitt fönster. Det ändå, det syns inte så bra, men det har kommit fan en decimeter i natt. Helt sjukt. Det är svinkallt ute, men nu är det i alla fall dags att ha lite lunchrast för mig. Så nu ska jag iväg och köpa någonting. Jag har inte bestämt vad jag ska käka faktiskt, men jag tror det lutar åt McDonald's då. För att jag går åt det hållet. En orsak till att det blev McDonald's istället för typ Burger King Max. De har inte öppnat Max. De ska ligga här borta än. Och Vi ska öppna ett vid Hötorget, vilket jag ser fram emot. För att Max är typ det godaste. Burger King ligger åt andra hållet. Vi har börjat helt enkelt åt fel håll. Sånt som händer. Jag vill koll på att det är Oscarsgalan på måndag, va? Dags att köpa in, eller liksom, man vill ju vinna Oscarsstatyetter allihopa. Nu blir det favoritburgers, Gnarly Burgers. Expressen, jag ska visa er exakt varför om en halv sekund, om ni bara väntar lite. Så, då ska ni få se varför jag har köpt mig två stycken Expressens. Det är ju samma innehåll i båda, kan man tycka, men den här ska jag faktiskt skicka till min mamma. Och så öppnar man. Jag vet inte ifall i ert hushåll är det så att ni brukar köpa Expressen. Brukar din mamma, pappa, far, syster, brorsdotter köpa Expressen? Ja, då kan ni skratta er. Väldigt lyckligt lottade. På grund av att just nu så äger ni in i er possession, så finns det en bild på mig. Och då slår man helt enkelt upp tidningen så här. Och så tänker man, var är min bilaga någonstans? Där är min bilaga. Man tittar. Åh, familjeliv! Vilken rolig tidning! Det måste handla om en himla massa roliga aktiviteter med mera. Och så bläddrar man och man bara, åh, en massa reklam. Och man bara bläddrar igen och man bara, åh, en massa reklam. Och man bara, vad är det här? Butterricks! Ett enda stort skämt! Vi är på budget på dess! Nej, men vilken fin ruta! Oh, vad fin! Och så tänker man, men Staffan, det där är inte bild på dig. Nej, här är jag! Nej, det var inte heller jag. Och så bläddrar man och man bara, men var är han någonstans? Så kommer man till, kommer sporten. Och så, vad är det här? Känner ni Staffan? Oh, vad fin bild! Jag har fem bild på Staffan! Och så kan man läsa vad som står här. Och då står det, vänta lite, jag ska byta. Vänta, jävlar, vi upgradar. You can do it, John. You can survive if you only know how. Och vi hoppar över till den här. Nu ska vi göra en sån snygg fokus. Kolla här, nu hoppar vi över till den. Oh, vänta, jag måste sitta på en räck här också. Oh, jävlar. Och nu går vi över till den nya. Vi behöver mer ljus. Känner ni Staffan? Om du letar efter maskerad eller temakläder eller kanske letar inspiration för att lura hela familjen, då är det Butterricks som du ska gå till. Möt personen bakom skämten. Det är jag. Några av er kanske känner igen Staffan från någon rolig film på YouTube. Eller så har han kanske varit inne i någon av Butterricks butiker eller sett Staffan i en av deras produktfilmer. Och vilket så arbetar Staffan idag med Butterricks sociala medier och webbplatser. Det är ju jag! Jag har fått hamna i tidningen, gud vad kul! I deras butik på Drottninggatan i Stockholm, det visar sig att Staffan var en stjärna på att hitta den perfekta dräkten till maskeraden. Eller perfekta pranket till sin YouTube-kanal. Det är så fint. Dessutom vidare Staffan tidigt ett intresse att utveckla sin roll inom företaget och komma idéer på hur de skulle utveckla deras produktfilmer. Staffans påhittighet och kreativitet gjorde han idag arbetar med detta på heltid.
That's me baby, that's me baby. Och så står det lite information, Staffan här. På fritiden så driver han en egen YouTube-kanal. Kan ni tänka er? Om jag hade sett den här bilden, jag bara, oh shit, jag måste prenumerera på hans YouTube-kanal. Gud vad fint. Han jobbar på Buttricks. Och så står det en liten ruta här om Buttricks också. Står det att Buttricks leker är en av Sveriges roligaste butikskedja. Så släpp allt du behöver för en fest och sådan tyckning. Blablabla. Och så blablabla. Så att följ Buttricks på sociala medier. Facebook, Twitter, Instagram. Vi heter @Buttricks. Det är galet roligt. Gud vad just det här. Men det är himla roligt i alla fall. Så att nu är det ju lite för sent för er att köpa den här tidningen. Men ifall ni köpte gårdagens tidning och ni fick med familjelivbilagan, vilket följer med tidningen från början, då har ni en bild på mig. Så att typ, i alla fall, jag vet inte hur många det är som handlar sådana här tidningar och de hittar säkert på sina siffror. Men säg att 100 000 miljoner i Sverige har köpt den här tidningen och har en bild på mig nu. Och har säkert klippt ut den och satt upp den på väggen redan. För att vem skulle inte göra det ifall han såg en bild på P. Staffan. That ultimate YouTuber. Sånt. Vill ni veta annars vad som står i tidningen? Bara massa blaj! Så att, ja. Det är bara, man väljer ut de små korna som är det bästa. Dagens fråga! Dagens fråga är en mycket bra fråga. Hur många djur? Nej. Svara på den här underbara frågan. Och glöm inte att ställa er en fråga här i kommentarerna. Så kommer jag att svara på den i morgondagens blogg. Helt enkelt. Eller nästa gång som jag faktiskt publicerar någonting här på YouTube. Vem vet när det skulle kunna vara. Men det borde vara imorgon. För att I'm in a roll baby. Jag har gjort 2 dagar i rad. Yay. 2 dagar är typ ingenting. Men ändå. Alltså jag är fortfarande sjukt nöjd över det här. Den är så fin. Morgondagens fråga kan ju vara typ så här. Lyckades ni hitta bilden på mig? För att eftersom att den här vloggen kom klockan 06.00 har jag sagt som. Okej, okay, vi kan säga så här. Utgå ifrån att det kommer 06.00. Så att varje morgon när ni vaknar så finns det en ny vlogg. Men om ni skulle föredra att jag hellre publicerar på kvällen 18.00. Skriv det i kommentarerna. Det är dagens fråga. 6.00 eller 18.00. De två alternativen är. Så. Över till frågan som jag fick från er. Igår. Då ska jag bara surfa in och se vad det är ni har skrivit. Vi ska se här. Jag kunde inte se några frågor. Jag är helt säker på att jag hade en fråga där igår. Och jag såg en fråga och tänkte typ så här. Den ska jag svara på imorgon. Men nu kan jag inte se den. Om det inte var så att någon postade den på Facebook. Eller Twitter. Eller Instagram. Jag vet inte. Men följ med där med. Men som kompensation så kommer jag välja ut 2 stycken frågor som jag svarar på imorgon istället. Det låter som en fair deal tycker jag. Så nu. Jag vet inte vad klockan är. Vad fan klockan? Jag var och checkade på Norris. Klockan är 22.33. Herregud. Ni borde gå och sova för länge sedan. Om inte det är 6 på morgonen. För då behöver ni inte göra det. Eller om det är 8 på kvällen behöver ni inte heller göra det. My god. Men om det är sent och ni borde göra det. Gå och lägg för guds skull. Där rundar vi av dagens vlogg. Jag hoppas att ni tyckte att den var lika rolig som igår. Om inte ännu roligare. Det bästa är ju om det blir roligare för varje dag som går. Typ för evigt. Men så roligt kan vi nog inte ha. Men i alla fall. Snön har nalkat sig. Kan man säga så? Ja, den har kommit. Det är klart den har. Men alltså den har lugnat ner sig. Det är lite kaos i trafiken och lite sånt. Fortfarande en hel del snö. Jag vet inte om jag zoomar in här. Kan man se att någon har gjort en liten stig här. Ut till antagligen där som man hade sin bil. Vilket onödigt jobb. Eftersom hans bil inte står kvar där länge. Men jag hoppas att snön försvinner lika fort som den kom. Trots att den är mysig nu när den väl ligger på plats. Det enda jag tycker är jobbigt med snö. Det är typ när det faller och träffar mig i ögat. Och att den är kall. Mest att den är kall egentligen. Det har varit fruktansvärt kallt. Men så kan det vara. Om ni är i Stockholm, skriv gärna på Twitter eller något sånt. Så tar vi en kaffe och säger hej till varandra. Och allting sånt. Såg ni inte gårdagens vlogg, kolla på den. Ni har en länk.
om ni klickar in på min kanal. Eller för att jag kommer förmodligen inte orka lägga in en länk till den. Palla gör det. Detta är 2018. Nu ska vi inte palla göra saker. Vi ska bara lägga upp saker. Och så får ni klicka och hitta helt själva. Med andra ord. Tillbaka till folket. Shit, jag är på att glömma. Jag måste ju ha en thumbnail också.